På grund av rivning, de som ofta de kommer på rullator, de måste ut och komma. De är rädda att de ska ramla ner. På andra sidan, när de stängde hela gatan här, folk kan inte stanna och parkera bil här. Arbetet planeras i etapper längs med gatan, men pågår till slutet av november. Ifti Ali tror att han kommer att förlora cirka 250 000 kronor i intäkter från sin restaurang- och livsmedelsbutik på grund av vägarbetet. Jag har lånat mycket pengar förra månaden. Och jag kan låna lite mer pengar från banken, men de som jag lånar pengar, det blir mer skulder på mig. Men jag måste överleva. Kommunen fattar inte. Jag har pratat med kommunen omgående den här min ekonomiska situation. Om de kan hjälpa mig, de säger att vi tror inte vi kan hjälpa det. Då ligger fel. Det är inte vårt problem om vi har rivit här. Du ligger redan på den stället. Det är ditt fel. Din företag ligger på fel ställe. Vår arbete, vi sköter vårt arbete, men det är inte vårt fel. Ja, så uttrycker jag mig aldrig när jag pratar med folk. Det måste vara någon språkförbistring. Alltså tyvärr så är det inte mycket vi kan göra åt det, utan det vi kan göra är att försöka komma ifrån där så fort som möjligt. Och det håller vi på med. Kan kommunen kompensera honom på något sätt för att han förlorar kunder som till exempel inte kan köra in och parkera vid hans affär och sådär? Alltså det är ju ytterst är ju vanligt att vi betalar ut någon ersättning till affärsidkare i sådana här sammanhang. Hur känns det att det har blivit så här? Egentligen det är tufft faktiskt. Alla företag har tufft redan. Det är kris och det är jättetufft. Men vi kämpar i alla fall.